Ikväll så spelar Bob Dylan på Peace and Love-festivalen i Borlänge. Och trots stenhård konkurrens så blir antalet svenska musikfestivaler fler och fler. Bara under juli och augusti arrangeras över 70 festivaler i landet och industrin omsätter miljardbelopp. Här på den nedlagda flygplatsen utanför Norrköping startar det tyska bolaget Scorpio en festival nästa sommar. Bolaget äger redan Hultsfredsfestivalen och att de väljer Norrköping som festivalplats är ingen slump. På 20 mils omkrets så bor faktiskt halva Sveriges befolkning här. Ja, Norrköping är ju ändå en del av vad de kallar det sig, den fjärde storstadsregionen. Och Arvika och Hultsfred till exempel är ju glesbygdsfestivaler som vi har sett gå omkull tidigare. Det verkar finnas ett samband nu i varje fall på mycket människor och festivaler som då får ett publikunderlag. Bara under juli och augusti så arrangeras det över 70 musikfestivaler i Sverige. Jazz och visor oräknade. För givetvis handlar det om rock. Och det handlar om pengar. Varje sommar omsätter festivalindustrin mellan 4 och 5 miljarder kronor i Sverige. 1986, ja då drogs Hultsfredsfestivalen igång och hade i snitt 25 000 besökare per år. Men gick i konkurs och köptes upp av tyska Scorpio. Den ideella Arvika-festivalen gick i konkurs i år. Den största, ja den pågår just nu. Peace and Love i Borlänge. Men konkurrensen är stenhård. Det är klart att på en hård marknad som det har blivit så det är klart att alla festivaler måste slåss om sina besökare. Om man bara skulle gå egentligen på rationella företagsekonomiska kalkyler skulle nog väldigt få egentligen syssna med svenska landsbygdsfestivaler. Och här på Peace and Love-festivalen i Borlänge är det hög stämning. Och ikväll spelar en av huvudakterna Bob Dylan. Med över 40 000 besökare så har vi med oss Bernt här som ska se Dylan. Ja, det ska jag. Det ska bli höjdpunkten här på den här veckan. Vi har hållit på hela veckan och vi har tajmat in här och lärt oss hur vi ska placera oss bra och hur man ska fixa det. Jag tror det blir en jättehäftig stämning. Vad har du för förväntningar på konserten? Jo, alltså jag tycker att det är perfekt här, va? Och att jag tror att vi var och kollade honom på Globen och nu tror jag att vi har lite förväntningar att nu är han ännu bättre. Så jag tror det blir häftigt. Men först tänkte vi att vi ska gå runt och kolla lite med mitt barnbarn som jag är med. Va? Hur kommer det sig att de är barnbarnet på festival? Jo, det är han, Linus, 8 år, han har Mando Diao som sin verkliga idol. Och det passar lite grann, så att de spelar ju före här nu. Och sen när Dylan kommer, då måste föräldrarna komma och lösa oss. För då ska jag, min hustru, leva livet. Härlig stämning där, och Berns hjälte går upp på scen om en dryg timma.